Hej, jag heter Babben Larsson och jag har växt upp mitt i Östersjön. Mitt i Östersjön där min pappa fiskte när han var yngre innan han blev boende. Och i Östersjön dit mamma och hennes kompisar cyklade när de hade bergehöjet för att de ville bada. Och jag har lärt mig att simma i Östersjön. I Gotemsån, precis vid mynningen, fram och tillbaka simde jag och kände hur sjögräset slingrade sig längs mina knottriga ben. Och så var jag alltid rädd för att det fanns id i ån och att de skulle bita mig i tårna. Men vatten är mitt element. När jag väl hade lärt mig simma så var jag alltid längst ut, det är ingen bottne. Och där dök jag efter snäckar, för där fanns de finaste. Och det var någon som frågade min mamma, är du inte orolig för Barbro nu när hon är ute och simmar? Nej, sa hon, jag har koll. Hon är den där pricken längst ut som försvinner hela tiden. Och nu har jag en stuga vid Östersjön. På den allra östraste delen, närmast Ryssland och Baltikum. Där går jag längs med stranden. Sådana här magiska augustinätter när det är alldeles djup blå himmel. Och där badar mina labradorer och apporterar en giftgrön flipflop fram och tillbaka, gång på gång på gång. Ibland blommar algerna. Det gjorde de förr också, sa pappa. Fast inte riktigt på det här sättet. Vi vet ju att Moder Jord inte mår så bra. Men det tror jag att hon kommer att göra om 3000 år. För då har hon förmodligen gjort sig av med oss, så vi gifta henne. Eller också har vi ändrat oss.